välkomna till Bjärnum, till museet, till Hembygdsparken. Och jag vill börja med att berätta historien om Hembygdsparken här. Minnesstenen här i parken kallar vi Matilda-stenen. Det är alltså ett minne över Matilda Johansson som skänkte det här området. Matilda kallades Rige Matilda därför att hon hade samlat pengar. Och pengar hade placerat i det skogsområde som parken här är en del av. På äldre dag tänkte Matilda till, vad ska det bli av det här området egentligen? Och så tog hon beslutet att skänka det som en gåva till folket i Bjärnum. Här skulle de få ströva fritt och här skulle de fattiga få plocka ved. Så gick det till att vi här i Bjärnum fick en hembygdspark. När Matilda skänkte det här området så var det hennes tanke att här skulle ingenting byggas. Det här skulle bli ett strövområde helt enkelt. Men så började hembygdsarbetet ta fart här. Och då kom det tanken fram att det här skulle väl ändå kunna bli en bra hembygdspark. Och så började man vid slutet på 1940-talet flytta hit det ena huset efter det andra. Det allra första huset var en liten malttorka, alltså sån där bod som man torkade säten malt i. Och sen kom man en kvarn som man flyttade ifrån Kvarnfors gård. Den hade från början flyttat från Västra Toren på hit. Men den här kvarnen, den kallades för Kattakvarnen, den låg vid Kattabäcken då. Och så grävde man så småningom en damm också till den. Sen kom det riktigt stora lyftet i slutet på 1940-talet. För då flyttade man skolan, den gamla skolan som var byggd på 1860-talet. Och som hade legat upp för kyrkan. Den klockades ner, flyttades hit, sattes upp och blev till det första riktiga museet här. Den är nu uppfint på led. Bakom varandra. Bra, så går ni in. God morgon. God morgon. Varsågod och sitt. Slå upp era läseböcker. Och där står. Idag är det spardag. Idag ska ni lägga era sparpengar i sparbössan. Då kommer du fram och börjar. S-U-K-V. Vad gör du? Ja, jag får göra ren bössan för varje en har revet. Det är i natt. Jag ska försöka ta den. Den allra första föremålet som man har, som blev starten för samlingarna, det är en flintdolk som hittades uppe i Slättaruds by år 1860 av bonden John Åkesson Peto. Och han hade en son som hade det konstiga namnet Atto Peto. Och Atto Peto, han blev den riktigt stora samlaren. När han var 17 år gammal så rev de gamla kyrkan, där medeltidskyrkan, för att bygga en ny. Och Atto han begrep att det här var egentligen alldeles tokigt att riva den gamla kyrkan. I all synnerhet som de upptäckte att det fanns målningar från medeltiden i den, som ingen hade känt till. Riksantikvarien kom hit ner och han sa att den här kyrkan skulle aldrig ha fått rivas. Men nu har det gått för långt, men vi ska se till så att de här målningarna blir dokumenterade. Och så kom det, detta var 1881, fotografer ner, och det var fotografins barndom nästan. Men de fotograferade, så att nu har vi de här målningarna dokumenterade. Atto höll på hela sitt liv och samlade, och hade fått ihop en samling på 5000 föremål ungefär. Och de placerades nu i den här gamla skolan. Så väl skolan hade kommit på plats, så kom så småningom det här huset. Det är en bondstuga från 1700-talet som fanns i en by uppe i Visseltofta, Stavshults by. Och den visar väldigt bra hur människor som hade det lite bättre ställt bodde på den tiden. Så småningom så byggdes också en backstuga, den ligger om knuten här. Och backstugan den kallades för Tockapärens stuga. Och eftersom ni är skåningar så vet ni naturligtvis vad en tocke är för någonting. Men när folk kommer från lite andra håll får man berätta om det där med tocken. Och jag brukar säga så här att det finns en skånsk historia som kommer från en småskola där inspektören kom på plats.
och för att se hur undervisningen gick till. Och inspektör, han var, som de säger här i Skåne, han var uppödd ifrån. Det vill säga, han kanske var från Mellansverige någonstans eller Småland. Han hade aldrig hört det här märkliga ordet. Nu var det läslektion och det var lite grabb som läste. Och han stavade på ett ord. T-U-P-P säger Tocke, sa pågen. Och fröken, hon reagerade inte på det. Men inspektören får ju upp som ett skott. Och satte fingret på ordet och sa till grabben, ta om det där. Och grabben begrep inte att han hade gjort något fel. Men han förstod ju att den där främmande mannen verkade inte särskilt vändig. Men i alla fall så stavade han på T-U-P-P, säger ja, vad säger det, sa inspektören sådär strängt. Och då kom Tocke för andra gången. Men då blev inspektören riktigt arg. Han blev nästan rasande. Han skrek åt grabben, ta om dem! Och grabben, han blev rädd. Han började nästan gråta. T-U-P-P, säger ja, vad säger du, skrek inspektören. Och då kom det Tocke för tredje gången. Men då reste sig fröken upp och så sa hon, jag ska säga inspektören, det stavas tupp men det uttalas Tocke. Men det här är en riktigt bra backstuga, för det är faktiskt stengolv och det är en riktigt bra eldstad också. Så bra bodde nog i allmänhet kanske inte backstugosittarna. Det var så att det fanns snickare som kallades snickarrivan. När han dog så flyttades hans hus hit. Och då fick vi snickarmuseet. Det visar väldigt bra hur en snickare både arbetade och bodde i samma hus och de gamla maskinerna som man använde. Och nu har vi kommit fram till 1970-talet och då började äntligen det möjligt att bygga. För se 1970-talets början, då skulle vi gå ihop med Hässleholm. Och då visste vi att blev det inget museum byggt innan vi gick in i Hässleholm, så blev det säkert inget alls. Därför passade man på och fick fram så mycket pengar som man kunde bygga det nya museet. Tre, det är någonting som Bjärnum har varit väldigt bra på och väldigt beroende av. Och det här med tre, det har vi lyft fram här i Fovagen med två stora samlingar kan vi säga. Och det som folk först lägger märke till, det är alla de här tre figurerna. Och de är skurna av en man som heter Alte Nilsson. Det här är Alte Nilssons arbetsbord. Det var vid det här bordet han satt och skar sina figurer. Det gjorde han från ungefär 1950 och fram till dess att han dog 2004. Här är också redskapen kvar. Det var de här enkla verktygen som han använde. När byspeden var tandläkare, drängarlyftet, hos fotografen, samling vid pumpen, träskobakaren, bonden vid mjölkpannen, utskamning. Vi hade en tv-inspelning här för några år sedan och då var Alte med. Och då frågade tv-reportern honom, hur många gubbar har du här? 185, sa Alte. Hur har du haft tid att göra alla dem? Jo, du förstår, jag har ingen tv. Det var ett bra svar till tv-reportern. Och sen har jag hört att du är ju ogift också, vi är ju ungkar. Ja, för annars hade jag väl inte fått se där vid köksbordet och kreda antagligen. Här är 36 stycken stolar som till modellen är exakt lika. Men som alla sammans består av olika träslag. Och de här olika träslagen, de har vuxit här i Bjärnum. Ska jag vara riktigt ärlig så kan vi säga att det är 34 olika träslag. Därför att den stolen, det är alltså två stolar som är av sjödränkt ek och sjödränkt furu. Här har vi stolen av sjödränkt ek. Den ser ut så här. En ekstock som har legat i en sjö eller mosse kanske 1000 eller 2000 år. Och som har fått den här färgen. Och den andra stolen, den är alltså av sjödränkt furu. Och den har blivit så här vackert rödbrun under alla flera år när den har legat där på botten av sjön eller mossen. Det är två snickare, Tage Persson och Sven Johannesson, som har tillverkat de här. Sven Johannesson valde ut modellen på följande sätt. Han gick upp på sin vind och plockade fram gamla stolar. Lät sin fru provsitta dem och den hon valde sådana stolar bestämde man sig för att göra. Av de 36 stolarna är tyngden väldigt olika. Syrenstolen är den tyngsta. Den väger cirka 14 kilo. Pil och poppel hör till de lättaste, runt 3 kilo.
fick en väldigt stor donation av lantbruksmaskiner. Maskiner som var från 1800-talet och 1900-talets början. Och de som skänkte den sa så här att när ni har fått byggt ett lantbruksmuseum så ska ni få maskinerna. Och 1989 då hade de rätt mycket pengar i kommunkassan. Så mycket pengar så att vi fick det här museet. Och där kan vi nu följa hur utvecklingen har varit när det gäller lantbruket. Och sen så kom det ett hus till precis när vi steg av. Så såg ni att det låg ett litet rött trevligt hus. Det är det gamla spettkocksbageriet. Det fick vi hjälp att flytta. Därför att EFS missionsförening hade fått det som gåva men kunde inte använda det till någonting. Och då så fick vi ta kontakt med kommunen och de hjälpte oss. Vi fick det hitflyttat. Och där kan man se hur folk bodde ungefär på 1920-talet. Och sen det allra sista som har bytts, det är den bortersta delen här. Och där har vi i nedervåningen tekniskt museum. Och i mellanvåningen, där har vi det vi kallar för montersalen. Med alla möjliga montrar med koppar och silver och glas och alltihop det där som brukar se på ett museum. Och allra överst, där har vi då bibliotek och konstutställning och ett par väldigt fina soffor. En soffa som har tillhört kung Karl den 15:e. På Bäckaskog, kung Karls jaktsoffa har man kallat den. Och det finns ett par andra riktiga långsoffor som kommer från Björstorpsgården uppe i Ebbajunga, gamla riksdagsmannagården. Och så finns där en hel del konst dessutom. Nu har jag gett en liten översikt över vad det finns på området här. Alltså 9 stycken hus att titta in i.